Sådär, jag ska skriva i bråkform och beräkna. Jag har en hel och en halv. En hel i halva, det är ju två stycken halva plus en till. Så det där är detsamma som tre stycken halva plus. Och så sen har jag en hel och en fjärdedel. Och en hel i fjärdedelar, det är fyra stycken fjärdedelar plus en fjärdedel till. Så jag får fem fjärdedelar. Sedan så förlänger jag med två här i första bråket för att få det liknämnligt med andra. 3 gånger 2, det är 6 fjärdedelar plus 5 fjärdedelar. Sex plus fem, det är 11 fjärdedelar.